Hej, jag heter Alex Jonsson och jag jobbar på MoSync som community manager och jag är också en av grundarna. Vi arbetar med en teknologi som medger att man kan utveckla program till mobiltelefoner på ett nytt och enklare och billigare sätt. MoSync startade 2004 officiellt. Innan dess hade vi haft många långa och sena sittningar runt teknologin och hur vi skulle kunna komma åt det här problemet. Vi har sett att det fanns ett problem på mobilmarknaden för att till skillnad mot PC-världen där det finns ett par operativsystem att välja mellan så har det här en hel uppsjö av modeller och storlekar och fabrikat och tillverkare och operatörer som ställer krav. Så att det finns en stor fragmentering och vi förstod här någonstans att det fanns en möjlighet att göra ett system som kunde råda bot på detta. Då. Så att vi startade med tre killar i ett garage. Och ganska tidigt så kom vi i kontakt med Stockholm Innovation and Growth. Som var då ett starthus och var nära anknuten till KTH där många av oss jobbade. Ja, sedan den första tiden då, så där arbetade vi mycket med konsultprojekt. Så att vi åt väl vår egen hundmat och hade vårt verktyg som vi hade som plattform då, i våra projekt. Och de här projekten ledde ju till att vi hade råd att vidareutveckla och göra verktyget bättre och stabilare. Vi bytte miljö till en standardmiljö som heter Clips och det gjorde att vi fick mycket hjälp för att det är en miljö som utvecklare känner igen sig i. Så fick vi tidigt kunder och jag tror att det är superviktigt att ha örat mot marken, lyssna på vad kunderna säger, vilka behov de har, vilka svårigheter de står inför och ha en ständig dialog här. Och ganska länge höll vi på med egna konsultprojekt, en del små, en del stora, för att se vilka utmaningar man ställs inför då. Fram till den stund där vi är idag, där vi jobbar nästan uteslutande med verktyget för att få det bättre och stabilare och stöd för fler plattformar och funktioner. Och en del projektsupport då, till våra kunder som arbetar med spännande saker tvärs över alla plattformar. Ganska tidigt så träffade vi Sting då på resan. Och ofta när man träffar någon sån här representant eller coach för ett sånt här startup så de säger att det är bättre att ha ett bra gäng än att ha en bra idé. Det betyder oftast att de inte fattar själva idén då. Men vi tycker faktiskt att de gjorde faktiskt det. Och tidigt så fick vi hjälp både med idéer och strategi runt själva företaget. Men ganska viktigt var också alla de här andra sakerna. Så att från att komma in och säga, nu vill vi köra. Till att vi faktiskt var igång och hade dator, hade nätverk, faxar och telefoner. Och alla de saker som man kan förvänta sig av ett fungerande kontorsmiljö. Då. Det var där från dag ett. Så att vi kunde helt enkelt koncentrera oss på det vi skulle göra. Och det där är ganska vanligt dilemma man hamnar i som litet bolag, att man måste hitta en lokal, måste betala hyra, måste fixa alla de saker som inte har med verksamheten att göra. Så vi kände att vi kunde med hjälp av Sting då rensa bort mycket av det som inte var firman. Så att jag tycker vi fick en väldigt bra start i detta då. Sen har Sting ett nätverk och ett antal evenemang och också kontaktpersoner till höger och vänster. Bland annat var det väldigt viktigt vår patentfråga, hur vi skulle göra om vi skulle publicera det vi hade kommit fram till eller om vi skulle patentera det eller om vi bara skulle smidigt gömma det. Nu var det ju en fjärde modell där vi gick publikationsvägen men också open source. Men även där var Sting med och hjälpliga och hjälpte oss med ganska svåra beslut. Viktiga beslut. Har vi ju ett öppen källkodsbolag och då lyder vi devisen release often, release early. Så att ganska snabbt får våra användare se vad som är på gång. Och just nu så håller vi på att komplettera då själva utvecklingsmiljön med också verktyg för att kunna distribuera och sprida applikationer. För det är en sak att få ut en applikation i många varianter. Men sen är det största problemet är fortfarande att få applikationerna ner till telefonen hos användarna. Så där arbetar vi också med distributionsteknik och vi tror att vi kan bli en viktig spelare även här för många nätverk och många plattformar som distribuerar applikationer.